sekretar programı. Jag vill också hälsa hjärtligt alla våra kurdiska politiska partier som är närvarande här. De kommer att antingen läsa sina hälsningar eller de kommer att läsas upp av mötesfunktionärer som kommer att utses efter det här inslaget. Hjärtligt välkomna. Hamu evare reksinin siyasi yekurda öykü beştari kongre kibine nam yekek nabijin evanzi biz feri başı atın başı divan atın evana mesaj koyun. Gerekli.
komitakla sonraki grup Dilan, fina dansına dönüşlerinde gelek spas bu koma Dilan. Nihayet diyen karın dest kongre bulup işte işlem çaldı. Tamaşa kır. Jibo divane peşnare hevala lazım bu mevalin. Ama bir dengane paşa galat divan hat. Bura karime klasıdır. Jibo bir ajitles rica hevala em karın divane ki penç kesa telbişerin bizden peşnare komiter aveş yani vakilin peşnare ki hazır heyet mi? Biz kârler ya mütes fonksiyonerir afen personer dereftir solemler bir alt fil doğu. Böyle Dikkat mikrofon ediyorum. Şimdi o kreatür ne? Bu mesela bir divan. Baş spas kekası. Något förslag för mötesfunktionärer. Gelen evvelen nöner hakivan heyi nava büveje bu goravi yani divan ekilmişler. Nave ku tem peşarkın evvel dikarın olamayacak. Fermo kek başı. Ricam hevala carek ev kesin ki rasti dikarın dikari bilmeşidir. Adilci ev kesin ki tem peşarkının bira buhu yani beri bu ara bir ahaftin kurup kabul mümkün yani emin dikarın bir person. Kekçe mi tanım? Peşark ki bir komiter aviş cipeş kesa altı bu avakırın avana peşark ki. Başlık kek hani Kekal dış peşniyar mecbur komiter aviş bu peşengiya hılbijatına evki komita karbiyer oradan federasyonu ikiye. Debe sengerek bu bitişte yani ne paşa kumru keresi yuki kalubari kırbe peşniyar keş bu dimaneci tesir edildi bu derece erken ve evlediş ve peşniyar. Baş spas. Vakilin peşniyarları Leziki haşte not önemli mi? Lazım peşniyarı ki hem sani mibareme hem yani biraz değil ne başlıyor. Pardon. Ki? Kek Halil doğru ki? Pardon kek. Kek Azat. Böyle. Az komita karbiyer da harika. Hanefi. Böyle. Navete keko ev kesin ki peydin bırakır ama bu için mikrofon ile olur peydin. Sana vakilin evine abi. Abi yaşa. Bakşını kum بالنسبة bu kek Ali komita geçtiler. Bu az peşniyara bu projelerin de kek Hanifi Selepli zınar komite de var. Baş peşniyar mı beş kek? Peşniyarı da var kernet baş. Bu peşniyar diye o Mustafa Muhammed Ki? Mustafa Muhammed. Liberine ne ki mi? Tibu az onu anladım. Ricam bir peşniyar diye ki ciğer bu böyle. Baş spas, gerek spas. Yekşi bir peşniyar diye. Baş spas. Vakilin peşniyar tüne benzinir var ama dikim dengden. Na
esas eğer cihevalen nünerle başlıyorsan, ev navik hatını peşiyatkın hamur nüner derbeyi van, eğer peşiyan hep başlıyor. Eski kemir tavsiyesi düşünüyorduk ama ki, Emir Gaziyo? Hüseyin Kurmuş'a. Baş vakilin peşiyatkın ez civan aman pırsın. Kek Mehmet duhazi bir kere komita divane. Spas. Halil Doğaki. Halı diki. Beni. Spas. Kek Azat. Halı diki. Spas. Ali Zerdeşlik halı diki. Kek Hanefi. Beni. Spas. Mehmet Ali Al. Beni. Kek Nebi Bal. Beni. Kek Mahmud Kiper. ما فيش بس خلاص يعني تشكيلات بدهم ناخذي كيك امير غازي باز ناخذي كيك حسين كردنجاد بله ماشي 1 2 3 4 5 6 برادر hatın peşine kirin başı kek azat bu feragat ki dimini 5 le peşine gidite bu kek cemil lazım uyajli bahs bikin. Yani belki bu peşine hatı bura. Kekler bir peşine bu da berdavami. Baş. Ve gavi ev hevale ki kek Halil Doğaki, Hanefi Celepli, Mehmet Ali Al, Nebi Bal, Hüseyin Kurtnijat. Kabul dikin, bırak kenar bu desin bırak. Nölerten. Evet iş. Kek Hasan Tenedir. Başı. Fermo hevale divanı. Adzanı. Nu har vi i alla fall löst det här problemet. Nu har vi 5 personer som ska vara mötesfunktionärer och därefter följer vi vår dagordning som var planerad. ev hevali nöler و میوان اگر امکان ها بجهر بخطن başlıyor. Yani hevali nöler yanı bir alıdır, yanı bir alıdır. Yanıcı fark adına olur.
اليوم أردت أن كونرنا بريك وبيك سكابتين لباسنا ديمور فروقين أصلنا نيون وشمدة وكل كنيسة بندت سكال بنقدر وبيكا وكذا بريدو أم روجا وقت استفدنا هذا المقصد أنا ميوان داوتين أخبرنا خود أو بري ميوان ميوان سبيل الأشياء أخبرنا خود درا ميوان درا ناوبلي كده إيش ناوبلي روجا وقت استفدنا وبرنامج خود درام اليوم كنت أقول سمعت فش بيدا وفرنا سبيل التكسبونت أطفال ستار سيدان يستنا som närvarande här på kongressen och sen har det paus för pausen för fastare dagordningen och fortsätta överenskommelsen. Då finner det ut. Pastigen kanske mycket mevan faktiskt mevan program mevan sibit mevan här mevan spas. Ana har سرکی فدراسیون که کیزو دعوت کند که آخران فدراسیون آکورن هم بکن. این بیدرده کورسان کیزو کورسیک سمنت اطفال سیستم برنیان روشته باشه که. حوالی دیوانه منال بهشت نیوان جنبان. هم خیراتی که جب جبو آتنا و قومگر هم Tevhid kurulu konularına müstakrazı gelmesiyle ve dünya yapı in başlı hizmet ulusal bu doza gelip bu kurden Sued'in havale baş saleti tri habatin gran green ançar aliyen Sued'e nedir çiziyen saleti kurtijer uyarı traji mubelat hen teşekkürler pozitif derleyen saleti bu şahide buna hine federasyonu Dinav Gruba Kurd Sued'e bu Dinav Terkara Meclisi'nin Sued'e bu şahide Kurd Kaçava Federasyon Grubatı'ya girip daldı. Yekşivan Meslerin bu yer trajik katliam ahmet çevresi. Fad çend rojan beri evroze dema enkabud kare piroskirna cezna evroze vücudumun rejima faşist Irak'e biçekin kimyevi bacar ve enerji verandır. Bu betir cidden hazar kuştun, bu betir cidden hazar cidden hava gaziye kurdan gihan ter gelin cihane bu bürokrati. Hamu cihan rejima Saddam ve berbar bu kirenevi mahkumdur. Medit çava rejime kitlin ya زوردست ایرانی خواست بویه رحلت چش با پروپاگاندا خود کرد. کوان چاوا خواستن هند دولت اوروپی بخاطر وشونا بریدار رحلت چه عسکر خوشان بوام. سوئد مداوت یلت بکری روی راستی بیرج به جارک دنی. مدید رژیم کی بیتریا زوردست ترکیه چاوا دیگر ارینیه این kesim demokrat kuşbu dozadır Kurdanlar kefir taçsandı. Zordestiyle Türkiye bitişi Kurdan hadi kefirle bu. Her şey verelim. Ne mazhar zindanın Türkiye dışsal bekleyen siyasi zordesti işkence çavaz edelim. İro berfadanın irtikanar hecrayı pişkiliye gitmesine. Her vahat durumtiyat demokrasiya Türkiye bu Avrupa kişiye Avrupa aşkerem. Demokratlarla beraber Irak'ı muamele esiri bitin terk emrini bun terk edilçelim. Ve Suriye ve Şarkı'dan hin vakit verin. Bu siyasi Kürt'e Suriye hiç hakkı hemvelati vefadır. Federasyona Kürt Suedi civarı bir yer istiken rejimün her daim adadar. Zikrini bazı rejimana uyar ettim. Ev tücari ne dostu gerektim. Arman ju hedef ahmiyan ju ortaya hakkına ne tevekkül de ucbu ve Almancıya koy ciddes divançuvarı beyvastan dikir. Ler gelmem bu yer etraf
هن پشتچونên erênî li bîr û raya dinyayê pêk hatin. Li tij bûyerên Kurdistanê awira giştiya dinya wek salê borî bêtewr nesekin. Hin dewletên girîng û xwedîgiranî, rêxistinên mirovî, hin şexsiyetên nûdîn dengê xwe li tij van dordestiyan bilind kirin. Platformên navbetewî wek Koma Miletan, Komisyona Avrupa û rêxistinên mezin yên mirovî wek Xaça Sor, Amnesty, Pirsa Kurdan anî rojeva xwe. Li tij rejîmên zordest û Kurdistan dabeş kirine, rawestan û kirinên wan bi tundî mehkûm kirin. Li Swêdê avakirina Komîta Swêd ji bo mafên Kurdan yek ji wan pêşveçûn çûnên baş bûn ku têk hatin. Ligava li derece zordestiyê ku li Kurdistanê çêdibin. Binêrin ew xebatena têr nake û her wiha gelek dereng jî mane. Gelek vekirî ku awira giştiya cîhanê divê wêya pêştir û zûtir dengê xwe bilind bikire. Lê em dîsa gelekê xweşin ku pêşveçûnek wiha têk hatiye. Lê divê em li vir behs bikin ku ji bo têkhatina wan temayülên baş xebata Kurdan û Federasyonê ciyekî girîng dikî. Federasyonê bi xebat giranî û rola xwe ya temsîlkarê hemû Kurdên Swêdê bi têkilî û daniştandinên xwe yên baş wan temayülên xirab û li tij Kurdan hemû şikandiyê. Lê tahta û şîkên ku tiştî kuştina Serokwezîr û Loxbalanê çêdibûn encam û tesrekî xirab berdayî ser Kurdên Swêdê. Lazim e berpirsyarên wan spekülasyonan carek din ji bo planên xwe yên xirêj yên wiha firset nedebînin. Evalê neca. Federasyon îsal giranî dabû bo hin xebatên girîng. Konferansa Stockholmê ku ji heşt welatan neh rêxistinên demokratîk civandibû ji bo hevkarî û danistandin di navbera Kurdên Ewropayê de galekî girîng bû. Xebat û meşên protestoyên ku ji alî Federasyonê li tij rejîma Îran têk hatin ji bo Kurdên Swêdê destpêka merhelekî nû bû. Zêdetirî 1500 kes li her meşîta beşdar bûn û dengê merz li her derê Swêdê hat bîstin. Kampanyayê ji bo Helepçe ne tenê li Stockholmê, her wiha ji alî komelên endam li seranserê Swêdê têk hatin. Kampanya imza û alîkarî jî her wiha li gor armanca xwe hatin nişandin. Xwedî derketina birîndarên Helepçe û rûsvakirina rejîmê Îranê gavên gelek girîng bûn ku baweriya grûpa Kurdan bo Federasyonê xurtir bû. Xebat ji bo jin, zarok û ciwanên Kurd birêyên konferans, şev û festîvalên kulturî hat darxistin. Ji alî hemû Kurdan eleqeyek mezin dît. Semînerê Dr. Ortîxan, Profeser Şakro û Hesretyan her wiha karên hêja ku Federasyon darxist û eleqeyek mezin ji alî hemiyan dît. Nehwecî em bi dûr dirêjî behsa hemû çalakiyên Federasyonê bikin. Lê tiştekî divê em behs bikin. Ew jî îsal Federasyonê bi xebat û fonksiyonê xwe wek rêxistin û temsîlkarê hemû Kurdên Swêdê di nav grûpa Kurdên Swêdê de cî û rola xwe bi baştirîn serrast kir. Bû nûmunekê girîng ne tenê bo Kurdên Swêdê, her wiha ji bo hemû Kurdên Ewropayê. Piraniyekî zor mezin yên Kurdên Swêdê roj bi roj rol û fonksiyona Federasyonê dîtin û bûn dilsoz û alîkarê Federasyonê. Hêvîdarin ev kesên ku li derveyê karûbarê Federasyonê mane, di rojên pêş de beşdarî vê xebatê dîtin. Eşkere em bi vê yekî hîn xurtir dibin. Îro em bixwazin nexwazin, bi dilê me de ne bi dilê me. Federasyon rêxistinekî bibingehekî xurt û giran dikare dersî û daxwaza Kurdên Swêdê têncî. Alîkarî û piştgirî li gor xebat û tawrên ku Federasyon dayê derxist têk hatiye. Bawerî li gor xana çêkî, li nav xelkê jî girtî. Ji ber ku li gor armanca Federasyonê gav hatin hebû. Derveyê wê tu tişt nebûye armanca me. Ev yeka ji bo baweriyê faktorên girîng bû. Her wiha Federasyonên di firyan û neşandinê xebatên sereke de yekfikir bû. Ev yeka zeminekî baş bo me têk aniye ciyê xwe wek rêxistinekî biyaniyan di nav civaka Swêd jî xurtir kiriye.
Hevia me ewe kur ev peşteçuna jibo hizmeta tekuşine gele kur berdevam ve reyelü liberme به هویه فدراسیون که این خودتر سرپرستی و کندر لهم بخواست بیشی یکیتیار برگرین آزاد باز کردستان بیشی یکیتیار کردن سویل دن باز که فدراسیون ان به هر راه این خودتر سپاس Kongres Sevtagabet Eradiyesi Şehre Kandatır. Ja, het staat het allereerst welkom till vår 9:e årskongress. Efter ett tungt och viktigt arbetsår har vi samlats här, från hela Sverige, för att under 2 dagar värdera det gångna året. Ett år fyllt av dramatiska och positiva händelser för oss kurder i hemlandet och i exil. Ett år då vi alla följde och såg hur vår organisation alltmer stärkte sin ställning bland den kurdiska gruppen, men också utvecklas till ett starkt invandrarorganisation bland den svenska folkrörelsen. Händelserna som utspelas dagligen i vårt hemland Kurdistan hör till de dramatiska saker som vi under gångna året blev vittne till. Dagarna innan det kurdiska nyåret Newroz blev den kurdiska staten Halabja vittne till en av de fegaste folkmorden i mänsklighetens historia efter andra världskriget. Det var den irakiska regimens barbariska angrepp mot en hel stad och civilbefolkning i Halabja. Hela världen såg med stor avsky hur denna förtryckarregim utan att blunda för ett ögonblick utplånade en hel stad för sina smutsiga syften. Vi har också sett hur en annan förtryckarregim, nämligen Iran, försökte utnyttja denna tragiska händelse i propagandasyfte. Att hur samma regim försökte lura en rad europeiska länder som ville hjälpa de gasdrabbade genom att skicka sina sårade soldater istället för sårade kurder från Halabja. I Sverige upplevde vi ännu en gång förtryckarnas rätta ansikte. Vi har också följt med en stor spänning den nya utvecklingen i Turkiet när det gäller det kurdiska folkets framtid. De relativt positiva signalerna från den demokratiska opinionen har tyvärr inte lett till något resultat. Förtrycket mot det kurdiska folket har inte minskat, tvärtom ökat allt mer i Turkiet. Speciellt i fängelserna runt om Turkiet har förhållandena för de politiska fångarna försämrats avsevärt. Motståndet har stärkts markant i hela Turkiet. Men Turkiet fortsätter sitt förtryck mot det kurdiska folket och dess kamp. Turkiets så kallade humana och demokratiska ansikte har avslöjats sedan de behandlade de kurdiska flyktingarna närmast som krigsfångar. I Syrien är läget oförändrat för kurder. Den tredjedel av den kurdiska befolkningen fortfarande behandlas som främling och saknar medborgarskap. Vi i Kurdiska riksförbundet har varit och är fortfarande i högsta grad vaksamma mot förtryckarnas smutsiga planer för vårt folk. Samtliga av dessa stater har gång på gång påvisat att de inte hyser det minsta hus för vårt folk. Deras inställning och målsättning är gemensam, nämligen att utplåna det kurdiska folket helt och hållet. Men det har äntligen skett mycket positiva saker också. Världsopinionen har äntligen vaknat till liv när det gäller förtrycket och orättvisorna i Kurdistan. I motsats till de tidigare åren har man under 1988 fördömt med kraft förtryck i Kurdistan. Många viktiga och tunga länder, däribland de skandinaviska länderna, protesterat öppet mot det som sker i Kurdistan. Europarådet, FN och en rad andra humanitära organisationer har engagerat sig starkt för kurdernas rättigheter. Bildandet av Svenska kommittén för kurdernas rättigheter i Sverige är ett viktigt led för detta ändamål. Det är uppenbart att förtrycket och orättvisor i Kurdistan ger stor upphov och grund för sådana insatser och stöd. Därför välkomnar vi med en stor glädje dessa engagemang och insatser och uppmanar framför allt den svenska regeringen
frivilliga organisationer och de enskilda personers insatser och hoppas att stöd och solidaritet med det kurdiska folket blir permanenta tills det kurdiska folket får sina nationella och kulturella rättigheter. Det är också viktigt att nämna här att hur den negativa tendensen i Sverige vänt till det positiva. Vi vill påminna om att Kurdiska riksförbundet har med sin omfattande verksamhet, med sin samlande roll bland kurder och med sin inflytelserika kontakter med företrädare för den svenska opinionen verkat för en sådan utveckling i Sverige. Men den negativa tendensen som utvecklades efter mordet på statsminister Olof Palme har satt sina svåra spår hos den kurdiska gruppen. Framförallt våra barn och kvinnor blev hårt drabbade och drabbas av sviterna av denna period. Det värsta är att de ansvariga för dessa spekulationer och övergrepp mot vårt folk är obestraffade och fortfarande väntar på sina tillfällen att ännu en gång upprepa sina smutsiga planer. Vi måste säga klart ifrån mot sådana försök och se till att de sår och negativa inverkan av denna period läggs snabbt och vår grupp i framtiden lever som likvärdig som en annan invandrargrupp i Sverige. Kurdiska riksförbundet har under denna verksamhetsår inriktat sig på några viktiga aktiviteter. Bland dessa kan jag nämna Stockholmskonferensen som ägde rum i januari i år och samlade 9 olika kurdiska demokratiska organisationer från 8 olika europeiska länder. Deklarationen av denna konferens visar upp vilka dimensioner denna konferens fått och vad det har betytt för oss kurder i Europa. Våra aktiviteter och verksamhet mot den irakiska regimens barbari, användandet av kemiska vapen, var en av de viktigaste verksamheter det gångna året. Vi har samlat över 15 000 namn under skrifter och även insamlingar av pengar över 60 000 kronor för de drabbade. Som riksförbund fyllde vi en viktig funktion då de krigsdrabbade från Iran kom till Sverige. Det var efter vår stora ansträngningar som Irans riktiga ansikte avslöjades. Vi har också försökt belysa de kurdiska kvinnornas situation i Sverige genom en konferens. Också för våra barn och ungdomar har vi haft ett bättre år då vi dels arrangerade en folkdanstävling för ungdomar och dels en annan tävling för barn i musik, folkdans, poesi, novell och teckning. Dessa 2 dagar såg vi hur stor engagemang och spänning bland de deltagande barn och ungdomar tilltog, samt hur våra kulturella insatser utvecklas inom så pass kort tid i Sverige. Vi har lyckats utveckla bättre kontakter med den svenska opinionen för det kurdiska folket. Men kanske det viktigaste framgången är hur vi har lyckats samla den kurdiska gruppen kring vårt riksförbund. Vår medlemsantal som ökar hela tiden täcker alla delar av Kurdistan och har också en bred och betydande stöd från våra politiska partier. Vår ansträngning och omfattande verksamhet i det gångna året har dels gett en bättre utgångsläge för oss kurder då vi i alla viktiga frågor var eniga och dels stärkt vår ställning som invandrargrupp hos de viktiga myndigheter, organisationer och personer i Sverige. Det är vår förhoppning och önskan att denna positiva utveckling leder till ännu bred enighet hos oss kurder och till en ännu bredare stöd hos svenskarna för kurdernas kamp. Det är helt uppenbart att vi är mycket starkare om vi följer och utvecklar detta nu. Jag vill ännu en gång hälsa er välkomna och hoppas att denna kongress öppnar nya vägar till ännu bättre arbetsformer för det kurdiska folkets rättmätiga kamp. Tack för ordet. Vår nya invandrarminister
i ett annat sammanhang ha möjlighet att få diskutera gemensamma frågor med de kurdiska organisationerna. Det kanske också kan här vara på sin plats att nämna att Maj-Lis Lööw innan hon blev invandrarminister var en av de personer som tog initiativet till det möte som ledde till bildandet av den svenska kommittén för kurdernas mänskliga rättigheter som nämndes av Keja i inledningsanförandet. Det gångna året har tyvärr tydligare än på länge demonstrerat det kurdiska folkets utsatta situation och brutaliteten i förföljelsen av kurder. Jag tänker naturligtvis på Halabja, på vad som hände före Halabja och vad som händer idag. Men det är inte bara i Irak som kurderna förföljs. Situationen har inte på något sätt förbättrats i Iran. Och de positiva tongångar som har hörts i till exempel den turkiska riksdagen och i vissa partipolitiska sammanhang i Turkiet, där en del parlamentariker bland annat har tagit upp den kurdiska frågan och där man för omväxlings skull för första gången på mycket länge i Turkiet talat om kurder till skillnad från bergsturkar, har tyvärr samtidigt ackompanjerats av militärens härjningar i de kurdiska områdena. I sådana här sammanhang som detta årsmöte är det ju brukligt att uppehålla sig just vid de negativa aspekterna, vid förföljelsen och vid förtrycket, vid fängelserna och vid tortyr. Och det är givetvis både riktigt och viktigt för att få perspektiv och kunna behålla perspektivet i exil och för att få omvärldens förståelse och för att driva kampen för frihet och mänskliga rättigheter vidare. Men jag tänkte idag inte uppehålla mig längre vid det kurdiska folkets mer än 1000-åriga kamp. Någonting som för övrigt den överväldigande majoriteten av de som sitter här känner till betydligt bättre än vad jag gör. Jag tänkte istället säga några ord om kurderna här i Sverige. Om läget i den del av den kurdiska kampen som framförallt har förts någon gång sedan 1920-talet. Nämligen kampen för att få förståelse och stöd för den kurdiska frågan och den nationella kampen bland de olika europeiska och andra industrialiserade staterna. Det har också, och igen tyvärr, under de senaste 2 åren blivit nödvändigt och brukligt och beklaga den situation som uppstod i Sverige efter mordet på Olof Palme. Där så gott som hela den kurdiska folkgruppen oförskyllt och vid olika tillfällen hängs ut i media som farliga och blodtörstiga terrorister. Regeringen har på olika sätt och vid flera tillfällen tagit avstånd från det här och gör det naturligtvis fortfarande. Men vi tror också att det är någonting som idag kanske hör mer till det förgångna än till den dagliga verkligheten. Det är ju mindre vanligt, som jag nyss sa, att framhålla det positiva i vad som händer och vad som har hänt för och med kurderna i Sverige. Och därför tycker jag att det kan vara anledning att kort göra det idag. Inte för att framhäva regeringens förträfflighet. Vi och berörda myndigheter kunde säkert göra mycket mer på många områden. Men snarare för att peka på vad den snart 10 000-hövdade kurdiska gruppen i Sverige åstadkommit. Men kanske också för att ge inspiration från en positiv sida. Inte bara genom att påminna om den förföljelse och det förtryck som vi vet till. Och när jag nämner positiva ting så tänker jag naturligtvis på det faktum att vi i Sverige idag har en aktiv och fritt och öppet fungerande representation för så gott som alla de kurdiska politiska organisationerna. Jag tänker på att i Sverige, i varje fall sett per capita, så trycks det och ges ut fler tidskrifter, böcker och andra skrifter på de olika kurdiska dialekterna
än någon annanstans. Och jag tänker på att ett avancerat utvecklingsarbete sker för det kurdiska språket. På att mänskliga resurser utvecklas genom att kurder på alla områden får en gedigen utbildning också med ett kurdiskt inslag. Och jag tänker på att den kurdiska kulturen fritt får utvecklas och bevaras. Jag tänker också på att för den vanliga svensken så är inte längre idag begreppen kurd och Kurdistan lika okända som tidigare. Och faktiskt inte längre, som en del vill göra gällande, enbart förknippade med någonting negativt. Jag tänker på att det som för några år sedan var en liten och nästan obskyr enpartifråga, och med det menar jag ingen negativt om partiet, i den svenska riksdagen, idag är föremål för en motion underskriven av samtliga riksdagspartier, var det kommer också några enskilda motioner. Jag tänker på vad utrikesministern har sagt vid ett antal tillfällen under senare månader. Och jag tänker på vad riksdagens utrikesutskott sa i slutet på förra året. Och för att ta en helt annan dimension. Jag tänker på den pjäs som har spelats på Dramaten nu under en längre tidsperiod. Jag tänker på att det idag i Sverige finns kurder från längst upp i norr till längst ner i söder. Och på att kulturveckor, solidaritetsdagar, demonstrationer idag är ständigt förekommande för den kurdiska saken över hela detta avlånga land. Allt det här har en stor politisk och kulturell betydelse. Men det har också en stor betydelse för det närmande mellan det svenska och det kurdiska folket som vi faktiskt kan se. Kan se hur två folk och två kulturer i samverkan faktiskt berikar varandra. Och i det sammanhanget är det också glädjande att se Riksförbundets utveckling från en liten och kanske inte så bred organisation till en stor och ständigt bredare organisation. En fortsättning på det strävandet till enighet mellan de kurdiska grupperna, åtminstone här i Sverige, och för den kurdiska gruppens situation här, kommer ytterligare att driva den utveckling som jag försöker peka på fram. Jag hoppas att det här kommer att markera era förhandlingar här idag och imorgon. Jag önskar er ett stimulerande och framgångsrikt forskning. Vi vill arbeta för kurderna oavsett från vilken del av Kurdistan de kommer ifrån eller från vilken politisk gruppering. Trots allt är det så att även om det skrivs en del och talas en del om kurderna så är det inte mycket man jämför med andra länder. Tidningarna skriver om Palestina, Sydafrika, Chile, Nicaragua. Och det är bra. Men varför sägs ingenting om kurder? Om man inte har några kurdiska vänner så är det svårt att få veta vad som händer. Och det tycker vi att det är dags att ändra på det. Turkiet har vi hört talas om en del i samband med att Turkiet är med i EG. Vi såg nyss en film på TV om läget, inte bara för kurder utan även för turkar. Och i Irak har vi hört talas om via Halabja och vad som händer där, även hur det går för de kurdiska flyktingarna i Turkiet.
En av medlemmarna flera av medlemmarna i Svenska kommittén befinner sig just nu i Turkiet för att besöka flyktinglägren. Och vi har sett några tidningsnotiser där bland annat Hans Göran Frank har uttalat sig om vilka förhållanden som är där. Och han jämför dem bland annat med koncentrationsläger. I kommittén så finns det företrädare för de humanitära organisationerna och för de svenska politiska partierna. Så gott det går vill vi försöka sprida information och sätta press på politiker. Som Lars Gunnar sa här så finns det nu motioner från alla de politiska partierna om den kurdiska frågan. Den 16 mars på årsdagen av Halabja så kommer vi att anordna en manifestation på Sergels torg klockan 18. Det kommer att bli tal av företrädare för regeringen och för oppositionspartierna här i Sverige. Vi hoppas på en kurdisk poet med oss och lite övriga talare kommer också till. Och vi hoppas att ni kommer ut den 16 mars klockan 18 på Sergels torg och tar med er så att det syns att kurderna finns, att de existerar. Och att det inte blir som en demonstration efter Halabja mot den irakiska ambassaden. Det var många människor som var med i demonstrationen. Jag var där själv. Men det som tidningarna skrev om efteråt, det var att 3 poliser som hade fått färg i ögonen. Det stod ingenting om den fruktansvärda katastrof som dessa människor hade utsatt för. Nu vill vi göra en stor demonstration för att visa att kurderna finns och kräver sina rättigheter. Så vill jag till sist önska lycka till årsmötet och göra ett fortsatt arbete. Och vi hoppas inom kommittén att vi får ha ett samarbete med er. Och även andra kurdiska organisationer som finns i Sverige. Tack. Representanter för Rädda Barnen, Håkan Andersson. Nu är det straffare från Darogan, Håkan Andersson. Varsågod. Idag har vi tyvärr ingen möjlighet att skicka hjälp till de kurdiska flyktingarna. Vi har bestämt inom Rädda Barnen att så fort gränserna kommer att öppnas så kommer vi inom 24 timmar se till att barnmat, kläder och filtar och andra förnödenheter är på väg till Turkiet.
Nu vill vi bjuda Lena Lindefors från Socialdemokratiska arbetarpartiet. Konferensdeltagare. Det är heder för mig och Socialdemokraterna att säga några ord inför den här 9:e årskonferensen för Kurdiska riksförbundet. Jag fick en information att det idag finns 24 olika kurdiska organisationer som tillhör riksförbundet, och det är ju en fantastiskt stor ökning av de kurdiska organisationerna i Sverige. Jag tittade i årsberättelsen, det var inte så mycket, jag kunde läsa där, men jag kunde däremot konstatera att det fanns kurdiska organisationer här från Järfälla i norr till Göteborg i söder. Jag hoppas att nästa gång så har ni åtminstone sträckt er i Sundsvall som är ungefär i mitten av Sverige. Jag vill säga några ord om invandrarföreningarnas betydelse för svenska samhället. Det som Keja nämnde här i sin inledning, så känns det väldigt skönt att säga idag att invandrarorganisationer faktiskt utgör en stor del utav de svenska folkrörelserna. Och de har stor betydelse för hela vår samhällsutveckling. Jag skulle säga också att en av de viktigaste uppgifterna vi har tillsammans med folkrörelser och tillsammans med invandrarorganisationer här i Sverige är att bekämpa rasismen. Det ska göras ute på bostadsområden, det ska göras ute i skolorna och det ska göras också ute på arbetsplatser. Och där, mötesdeltagare, är det väldigt viktigt att vi folkrörelserna går tillsammans. Som har framkommit här så skrivs det nästan ingenting om kurderna och kurdernas situation. Och här sitter ju ett stort, nästan 100 stycken experter som kan situationen. Så hjälp till och tillsammans med oss informera om er, för att oftast bakom den här rasismen ligger något som kallas för okunskap. Och det kan bara bekämpas med kunskap om invandrarnas situation, om invandrarnas flyktingars situation, och det ska göras med kraft. Jag tror inte att myndigheter lyckas med sina informationsbroschyrer att informera det svenska folket på samma sätt som vi inom folkrörelserna kan göra. Sen skulle jag vilja ta upp ytterligare sak som oroar mig väldigt mycket som framförallt lokalpolitiker här i Stockholm. Fast idag ska jag försöka representera hela partiet. Men jag tror att bilden är densamma var man går. För mig som representant för ett politiskt parti är det viktigt att så många som möjligt hjälper till att bygga ett gott samhälle för alla människor. Och oroväckande är att det tycks vara igen så att invandrarnas valdeltagande har gått ner jämfört med 1985 års val. Vi har inga säkra resultat i den. Allt tyder på de små undersökningar som har gjorts att det har gått ner. Och det här årsmötesdeltagare är en väldigt allvarlig fara för den demokratiska utvecklingen i Sverige. Jag menar på att oberoende om man är svensson eller om man är invandrare, så är var och ens demokratiska rättighet och också skyldighet att försöka påverka det samhället man lever i. Och jag hoppas verkligen att vi kan få till stånd en bättre kunskap om samhället och bättre kunskap om varför framförallt människorna ska vara aktiva och delta i uppbyggnaden av detta samhälle.
Och jag skulle gärna vilja se att det satt till exempel i Stockholms stadshus någon som var kurd som representerar mitt parti. Men tyvärr, de har inte dykt upp. Det första gången i år har vi en representant för de latinamerikanska flyktingar. En kille från Colombia, han sitter som kommunfullmäktige. Och första gången i arbetarrörelsens historia här i Stockholm så har vi en representant för grekerna som har kommit in i landstinget. Det finns i och för sig de finska invandrarna, de har ju varit välrepresenterade redan tidigare, men nu har vi fått en liten utveckling på gång. Så jag bara önskar er välkomna till samhällsbyggande. Jag skulle också nämna ett par ord om det här med partiets internationella engagemang. Socialdemokraterna fyller 100 år idag och det här året. Och vi håller precis på att titta hur vi ska fira 100-åringen. Jag för min del arbetar mycket med de internationella frågorna och jag har gått igenom alla dessa krav under de 100 åren som partiet har haft. Och en av de mest återkommande kraven som vi har varit fred och frihet. Fred och frihet till alla folk. Det har tagit lite olika uttryck. Det har varit Spanien, det har varit Vietnam, det har varit Chile, det har varit Sydafrika och så vidare. Men alltid kampen har hela tiden varit att vi ska kämpa som parti mot de förtryckarna och mot det förtrycket som olika folk utsätts för. Och det stödet har ni fått och det kommer ni också få från partiet även i fortsättningen. Lycka till med ett årsmöte. Tack för att jag fick komma. Och vi beskylda för Miljöpartiet är man